Vi ska prata om först vem du är. Ja, vem är jag? Eh, ganska akademisk typ, också jurist förvisso, men jag har inte jobbat praktiskt, utan jag är docent på LTH, Lunds universitet, och är fast samhällsvetare, alltså jurist och rättssociolog på en teknisk högskola. Och det är den kombon jag älskar, alltså så här, juridikens roll, teknikens, nya teknikens påverkan, och så samhället, en triangel som jag bara rör mig hela tiden. Och så sitter du i Internetstiftelsens styrelse också. Ja, där händer alla de frågorna också. <laughs> du har skrivit om juridisk fixering och flexibilitet, det europeiska AI, den europeiska AI-förordningen och generativ AI. Jag tänker att vi börjar med, har vi ett taktproblem? Vi pratar ju mycket om att AI-utvecklingen går så snabbt och vi kommer inte kunna, liksom, lagstiftningen laggar efter. Hur är det med takten? Funkar det här egentligen? Klarar vi av att lagstifta kring de här frågorna när det går så fort? Eh, ja, det, det klarar vi, men det är, ju, det är ju förenat med massa utmaningar och jag tycker hela taktproblematiken är så intressant för att eh, det är liksom ett dilemma. Jag, jag tänker på Maja öppnar med den här bilmetaforen. Liksom, innovationens behov av liksom någon slags um, dy dynamik med reglering och att det om man får till den dynamiken så blir det mycket bättre. Till man kan ju inte föreställa sig bilar utan att komma överens om, kör vi på höger eller vänster sida? Utan vissa liksom riktlinjer är en förutsättning. Och så är det ju lite på området också, men, men det är liksom lättare sagt än gjort. Och eh, även då EU-lagstiftningen EU liksom, som föreslogs 2021 första gången, då kan man tänka sig liksom innan generativ AI, innan ChatGPT och hela den vågen av saker. Och så under lagstiftningsprocessen så lanserades liksom en teknologi som fick 100 miljoner användare på två månader och och, och parlamentet kan man tänka sig bara så här. Det bara exploderade i huvudet. Och så, vad ska vi göra? Så att det är ju inte lätt, men men det, är, så det den dynamiken. Jag skulle säga att AI förordningen är ganska snabb på med idéer om teknik reglering och det är förenat med en del utmaningar också. Och jag tycker hela den dynamiken är väldigt spännande. Verkligen. Eh, jag jag tror att alla i den här publiken känner till att det finns en AI förordning eh, och det eh, är inte så många av oss kanske som har läst den. Jag vet inte om ni har det, men om jag har försökt läsa lite och jag tycker det är ganska svårt att förstå. Nu är jag ju lekman, men eh, om du skulle välja de två viktigaste punkterna att förstå i AI förordningen, vilka är de? Ja, men jag tänker att man får liksom karaktärisera vad det är för något och nästan tre då. Om vi tar den som inte är så konstig, det är att det är liksom en risknivå i det och den är ganska. Den har inget emot utan det är rätt rimligt i lagstiftningen att man liksom lägger mer krut på hög risk. Farliga grejer ska vara ha mer koll på, mindre farliga grejer inte så noga. Men de andra två grejerna i förenade med massa konsekvenser. Det är att man ser det som en. Det är som en för man kan reglera på olika sätt och, och, och den här har valts att bli en produktsäkerhet och det leder till konsekvenser som standardiseringsidéer, um, um, impact assessment, alltså att kolla av att produkterna funkar innan man lanserar dem på marknaden. Alla de grejerna följer av det valet och det kan vara bra på vissa grejer och det kan vara lite problematiskt på andra sätt. Och sen den andra grejen är att man har fokuserat just på AI definitionen. Alltså det är en AI, alltså att man valde att för det valet hade man tidigt. Ska vi gå på liksom själva begreppet eller ska vi titta på vilka praktiker som vi kanske ska styra bort ifrån? Och då hamnar man. Då valde man begreppet och det är förenat med massa utmaningar, nämligen eftersom begreppet är så rörligt. Det finns sedan 50-talet, men det har liksom betytt olika saker över de här 70 åren och nu har det nästan svängt lite grann i sin betydelse senaste ett och ett halvt året också, vilket gör att regleringen, man, de har ju liksom gråtit över hur de ska definiera det. Och sen så hade man, först hade man en bred definition, sen en smal definition och nu måste man brottas med den överlag. Så det följer liksom konsekvenser som är lite jobbiga med just det valet också. Jag tänker, du, det finns den här som jag inledde med, den här stereotypa bilden av att det går väldigt snabbt med digital utveckling och att man laggar efter med lagstiftningen, men du är inne på att du, du vill nyansera den här bilden lite i din text, upplever jag, och du pratar om att det finns olika sätt för lagstiftare att hålla sig uppdaterade och förstå utvecklingen. Berätta lite om vilka metoder du ser som skulle funka? Ja, man skulle kanske inte säga att det aldrig är relevant, men just när det är en sådant här snabbrörligt fält, så, så det, då, då väljer jag att betona Um, problembilden med lagstiftning är att den träder in i någonting som håller på att hända och vi har, vet inte riktigt var det befinner sig om ett, fem, sju år. Och det betyder att det måste finnas mer dynamik även i liksom, tillsynsfrågorna. Myndigheterna måste... Eller jag ser den fördelen med att kan vi få mer av en praktik där man guidar innovationer liksom, utan att liksom, vänta två år och sen slå hammaren i huvudet på den som gjorde fel, visar det sig, då, då är det mycket vunnet, alltså, närmare mellan liksom, tillsyn och innovation, alltså, och, och det betyder ju kompetens, att kompetens behöver, liksom, man måste hitta sätt att utveckla kompetens för den tekniska sidan hos tillsynsmyndigheter, eh, juristernas syn på vad tekniken är, och andra sidan måste man också tycker jag, då utveckla eller säkerställa just för den här typen av teknologi, för den har så mycket samhällsaspekter, den har så mycket ja, diskrimineringsutmaningar, den har så mycket liksom, säkerhetsfrågor, så att även liksom, få in samhällstankar rättsliga grepp hos de som utvecklar. Vi pratar om makten hos eller Maja nämnde makten hos ingenjörerna. Vi kan inte lämna den där utan i alla fall inte när den har så stora samhällsimplikationer. Så den dialektiken vill jag gärna ha till mer och då försöker jag tipsa lite om när vi får tillsynsmyndighet i Sverige och så då måste vi bli bättre på närmre liksom samtal närmre kompetensutveckling. Och tänker vi då att vi önskar att tillsynsmyndigheterna är mer rådgivande? Ja, men precis, det går i linje med det. Ja. I, I början när mycket den här regulatoriska sandlådediskussionen var, så tyckte jag... Jag, hade, jag var inte så såld på den idén. Jag tänker att den är lite naiv och möjligt löser man en aktörs möjliga problem. Liksom. Men nu är jag lite mer positivt inställd till att det finns en rad fördelar med det. Att, och jag har ju sett några myndigheter jobba lite mer med det, i mitt med att de exempel har utvecklat den praktiken. Jag, jag tror rätt mycket på det, att man har mer av en dialogform för vissa grejer, helt enkelt. Om det går, och jag ska tillägga även mellan myndigheter, för det är ju ett evigt tillsynsdilemma. Vem ska få det här uppdraget då? Och, och när det handlar om AI som tillämpas i samhället så är det ju klart det finns cybersäkerhet, det finns dataskydd, det finns de diskrimineringsfrågor, det finns liksom en rad så här grundläggande mänskliga rättighetsfrågor, det är ju ingen myndighet ensamt som är expert på den paletten av saker, så då föreställer jag mig att då måste man även se till att tillsynsmyndigheter övas på att synka. Och det finns i min erfarenhet några goda exempel, och, och, men inte alla. alla exempel är inte goda heller, utan det finns mycket att göra där också tror jag. Ja, för när man står på andra sidan och ska implementera så behöver man ju kanske råd inom alla områdena nästan, alltså eller många nästan varje gång. Ja, precis. Det, och det är ju en utmaning, men det jag tänker att det följer också en konsekvens av att det är ett snabbt rörligt fält åt, till, till taktproblemet eh, och att lagstiftningen har den här dynamiken mellan liksom nästan tekniska standarder och mänskliga rättigheter på samma gång vilket det är inte, liksom det, inte det är ovanligt så brukar det inte se ut men så är det med den här och det kanske nyckeln ligger i att det är en ganska general purpose teknologi den är så mångfacetterad i används det är så mycket både jättebra grejer och såklart jätteroliga grejer missbrukas jag menar vi pratar ju eller det är mycket liksom, sociala medier misinformation, desinformation det delar av teknologin hamnar ju där också såklart Ja, dessvärre har ju de mer ljusskygga ofta är väldigt mycket snabbare på att använda ja. den här typen av teknik. Men ja, så det är en helt annan frågeställning. Men en sista fråga till dig. Tycker du? Alltså, det här är ju en unik eh, lagstiftning i sitt slag i världen. Mm. Eh, har EU ett rätt att göra på det sättet tycker du? Ja, åh, jag måste få svara lite dynamiskt på den frågan. Alltså, <laughs> <laughs> Nej, men jag, alltså, för jag å ena sidan så ser jag ju massa problem med att um, lämna teknikutvecklingen åt sig själv, för då kommer också massa illvilliga aktörer och han missbrukar det och jag ser också ett problem med att väldigt stora eh, dominanta teknikföretag ensamt får bestämma hur saker ska byggas och utan att någon annan har insyn. Så transparensfrågorna där är viktiga. Så det är, jag är, ser, det är en utmaning liksom. och det här är ett förslag, då, ett sätt som kan faktiskt jobba med några av de här sakerna. Diskrimineringsriskerna, transparensproblematiken. Så att det är bra. Liksom. Men sen ser jag ändå att det är mycket, alltså bara för att lagstiftningen är spikad, och formellt kanske igår, när rådet tog beslutet, så kommer den ju snart att bli eh, tillämplig, då betyder det ju fortfarande att det är massa jobb kvar. Vi måste ha tillsynsmyndigheter som är med på bollen, och det är massa begrepp som måste definieras tydligare, så att det här är ju bara halva steget, om man ska säga. Så några bra grejer, men det är också formbart i någon mening, och där ska vi försöka bidra då, så mycket vi kan. Och göra det tydligt, så, så tydligt det går kanske? Och jag, med, jag ska bara säga, jag, har med, jag bär runt på den, här, jag fick den ju idag, jag har inte kunnat släppa den, för att det är något väldigt stort att få. Du vet, något fysiskt och stora flärpar och man bara, åh, det är så fint. Ja. Den är jättefin och jättebra. Jag, ja. eh, jag, jag tänkte också på det här, för Markus var inne på det här med tillit och att vi måste samverka på ett annat sätt än vad vi gör kanske. Men jag tänker, finns det en risk att den här AI-aktien eller förordningen nu lägger sig som en våt filt? Att vi inte liksom, att vi tappar fart? Det beror på vad vi tappar fart på. Vi vill inte bygga dåliga saker snabbt. Vi vill gärna bygga bra, fungerande, tillitsfulla saker ihop. Så att det, är, det, är, det är inte liksom ett race mot den skarpaste kniven, utan det är ett race mot de bästa verktygen. Så Det är en svår fråga. Några grejer måste, nå, broms, några grejer måste vi äh, tänka igenom och granska, för annars riskerar det också att det finns alltid några svagare grupper i samhället, som förlorar snabbast. Jag tänker några av de tidiga exemplen här med hur vi implementerar teknik ska man göra på ett varsamt sätt. Liksom. Så att, och där vill vi inte att det ska gå fort. Vi vill inte, vi vill inte ha skalbar liksom, eh, eh, dåliga beslut kring försörjningsstöd. Vi vill ju ha, där vill vi ha kloka sätt att hantera det. Så att det är ju den där vågskålen hela tiden. Men jag förstår, det, jag förstår vad frågan är också. Den är ju en slags geopolitisk, ganska knepig fråga mellan liksom, USA, Europa, Kina också. Men eh, gärna en slags god värdegrunds eh, teknikutveckling skulle jag då efterlysa och jag ho då hoppas jag. Jag har ganz, ja, rimliga förhoppningar på att den ai förordningen kan bidra till en del av det. Det låter ju väldigt.